Hallå alla glada människor, denna söndag förmiddag, klockan är 10:50. Och Postnord har varit här med ett brev, igen. Jajamän, det duggar tätt här nu. Det är högsäsong för Postnord. Jag har fått ett brev igen från Rea List. Han är flitig. Angående AI och våra politiker. Är rubriken. Många människor är väldigt skeptiska, kritiska och rädda för AI. Det vill säga artificiell intelligens. Många pekar på skräckexempel på filmer som Terminator som tillverkar robotar som är smartare än människan och tillverkar laservapen och även tidsmaskiner för att förgöra människan. Detta är nästan bara fantasier. En AI kan aldrig vara smartare än en människa. Visst kan man tycka att en AI är enormt smart. Men all den data eller kunskap som en AI har är framforskad av människan. Allt som en AI säger och gör är programmerat av en människa. AI är bara ett redskap av människan. AI är egentligen inte smartare än en miniräknare. En miniräknare skulle såklart utklassa denna smartaste matematiker någonsin eftersom det är vad den är programmerad till. På samma sätt så kommer en tumstock kunna mäta det exakta avståndet mellan medan en människa utan tumstock inte har en chans. En AI skulle kunna liknas med en encyklopedia som har alla de svar som vi människor matar in att alla rätta svar ska vara. Det är därför som vi är primitiva människor tror att AI är så extremt smart som vet allt. En AI kan inte tänka överhuvudtaget själv. Och kommer därför aldrig att uppfinna nya saker. Så att en AI lik Terminator skulle kunna uppfinna tidsmaskiner, laservapen och liknande utan människans hjälp. Det är bara rena fantasier. Däremot skulle AI kunna vara programmerad om att människan är en fiende. Denna mjukvaran skulle kunna vara extremt farlig baserat på vilka hårdvaror den installerar sig. Hur som helst, jag skulle vilja ställa en seriös fråga till er alla som kollar på detta. Vem litar ni mest på? En människa eller egna telefon? En människa eller er dator? Känner ni er osäkra att telefonen inte kommer att göra som ni säger? Eller är ni någonsin osäkra och tror att telefonen inte kommer att göra som ni säger? Jag är övertygad om att ni är 100% säkra på att allt ni gör på era telefoner är ert ansvar. Om något blir fel så är det ni själva som har gjort fel. Det är enormt mycket mer sannolikt att ni skulle lita på er egna telefon eller dator än någon människa. För människor ljuger, det gör inte datorer. Vem litar ni hellre på? Våra politiker eller miniräknare? Jag anser att vi borde hellre införa AI än att ha pengakåta politiker som slickar den röv som ger bäst betalt. En AI gör det den är programmerad för. Den påverkas varken av hot, mutor eller utpressning och liknande. Den gör bara det jobb som folket har röstat att den ska göra. Detta var ännu ett tankeställare. Tack alltså för att du orkar läsa upp mina brev. Men att ha genomgått 20 år av tabu och tystnad från vänstersatans åsiktskorridor så blir det en hel del efter ett tag. Ja, det var det mina vänner. Det var ord och inga visor. Och nu kommer visorna här. Jag vill visa min insamlingslista.
till Niklas. Jag har fått ihop 2600 kronor hittills och jag förväntar mig att det ska åtminstone bli det dubbla med eran hjälp. Så snälla älskade ni, hjälp mig att slutföra detta så att jag kan hjälpa Niklas. Och det är ju de som har sagt till mig så här att Arbetsförmedlingen, de ger både det ena och det andra och femte. Men han har ett jobb, han är inte arbetslös, han har ett jobb, men han har ju kronofogden efter sig. Så det spelar ingen roll om han går till Arbetsförmedlingen. Jag tror inte det hjälper speciellt mycket. Det är vad jag tror, jag vet inte. Men jag blir mätt om det, jag gör den här insamlingen ändå. Så att snälla hjälp mig så vi kan få in ändå mer pengar. Så hjälper honom, för ni vet ju alla hur dyrt det är att ta körkort. Så jag ser fram emot att det klirrar i telefonen och intäkterna ökar med era hjälp. Jag brukar tacka er alla ödmjukast i förväg och önskar med dessa ord en trevlig fortsatt söndag och håll det gott i solen. Tjingeling ifrån Sjöripen i Anskjöripen.